2017! Hej, välkommen till kalender 2017 med Predip. Det här är lugga nummer 23, alltså utmaning nummer 23. Det ni ska göra idag är att ni ska ta kort på julgran som jag har hemma. Kom ihåg att lägga upp det på Instagram och hashtagga julkalender 2017 med Predip. Vi ses imorgon, hejdå!